Hur stor är förändringen i procent när förändringsfaktorn är 1,4? Det vill säga, vi gör om den här förändringsfaktorn till ett tal i procent. Så det blir 1,40% då. 1,40, det är samma som 140 hundradelar. Sen tar jag de här 140 hundradelarna. Och sen drar jag bort 100% då. Så får jag 40 kvar. 40% kvar. Och därför, eftersom att det står ett plustecken här, så betyder alltså förändringsfaktorn 1,4 en ökning med 40%. Så svar. En ökning med 40%.